Just nu så är intresset väldigt stort för att installera antenner. Jag vet inte om det har med vädret att göra, att det börjar bli varmt ute, men varje vår är det samma sak. En vanlig fråga vi får, det är vilken är den bästa rundstrålande antennen? Och jag brukar säga att det beror lite grann på vilka förutsättningar du har. Om du tänker dig att du till exempel ska montera någonting på en fasad eller på ett maströr eller ett väggfäste, då brukar den här antennen Goa 01 vara ett väldigt bra alternativ. Den är robust i plast, den har en okej antennvinst och dessutom så har den två stycken antennanslutningar, vilket passar på de flesta 4G-routrar. Allting är byggt i plast och det medföljer ett fäste för dig som vill sätta den här på ett maströr. Skulle du istället vilja sätta den här på ett annat underlag, ja, då går det faktiskt att till och med skruva bort antennen och använda den som en puckantenn på det sättet. Robust, smidig, extremt prisvärd. Nästa variant som är väldigt efterfrågad, det är ju en traditionell puckantenn med anslutning för en 3G, GSM, två stycken 3G, 4G eller 3G, 4G plus GPS eller 3G, 4G plus GPS och kanske dessutom Wi-Fi. Den här puckantennen, vi har en rad olika kabellängder, en rad olika varianter på vår hemsida att beställa. Enkelt monterad i ett hål, en kontramutte på insidan, en packning som gör installationen vattentät. Nästa bra tips, och den här passar på allt från fordon till exempel apparatskåp. För dig som vill gå upp lite granna i en mer avancerad puckantenn så har vi den här som är lite större och avsedd för kanske montering på fordon där signalen är lite svagare, så fungerar den här antennen också bra. Samma princip som de andra, tätning i botten, en kontramutter i plast på insidan, inga metalldelar som kan rosta fast eller någonting sånt och en vattentät installation. Även den här finns att få med lite olika antennelement, man kan få den med ren LTE-anslutning, man kan få den med Wi-Fi och det finns också möjlighet att använda den här med Net1's LTE 450. För mer info om de här antennerna och resten av antennerna i vårt sortiment så surfa in på www.induo.com. Om du hellre vill prata så ring oss på 08 659 4300. Vi är på plats från 7.30 till 17.30. Ta hand om dig, vi hörs!